börja ställa frågor till dig. Sen finns det både försvarare, två stycken, en bakom dig. Då är det vittnesför med Liselott Karlsson. Och det är åberopat av åklagaren. Varsågod. Tack. Ja, Liselott, du har varit delaktig i en förening som drev café på Borgmästaregatan. Vänta, stoppa lite. Jag kom på att jag ska upplysa dem en grej. Så ja. Så, du har varit delaktig i den förening som, eller i en förening som drev café på Borgmästaregatan. Är det riktigt? Det är korrekt, men jag också var med i en kör. Så vi sjöng. Jag tänkte med, om vi håller oss till den här föreningen nu, till att börja med. Vill du berätta lite kort om föreningen och vilka som var delaktiga i den? Pratar vi om styrelsen eller pratar vi om ideellt? Jag tänker främst styrelsen, vilka som var delaktiga i olika beslut och så vidare och vilket samröre man hade med varandra. Ja, de som var aktiva var ju Leonard Höglind och Anatoli Petersson. Det var också Björn Noger. Jag satt också i styrelsen. Louise Hedberg kommer in senare i styrelsen. Jag tror att det var en kille också som jag är osäker på om han kan ha hetat Kim. Men där blir jag lite osäker, så jag reserverar mig för det. Jag har en uppgift om en Henrik. Ja, just det. Henrik har jag aldrig träffat. Det är, ska vara en dansk man, en musiker, en duktig sådan. Okej. Och vad var din roll? Min roll var i stort sett att vara med i styrelsen då. Jag har någon uppgift här om att du skulle vara finanssekreterare. Ja, fast det gick inte. Jag, på pappret, ja, 21 juni tror jag fick kontoutdragen. 21 juni, okej. Okay. Ja, jag vill reservera mig för datumet någonstans där. Så du arbetade aldrig under den här funktionen då, så att säga? Eller hur ska jag förstå dig? Alltså man hade väl olika roller, men det var väl inte det som var det primära. Nej. Okay. Och vad var det primära för din del? Ja, det primära var ju att jag var med i styrelsen då. Kan du uttala dig någonting om hur föreningens ekonomi såg ut? Det kan jag, men med anledning av det Dan sa så vet jag inte om jag får uttala mig kring ekonomi. Alltså din bild av ekonomin? Ja, jag kan ge min bild, men jag kan nog kanske inte ge detaljer. Jag vill bara reservera mig för det. Men det var ju att det tillfördes ju medel av Anatoli, Leo, Björn Noger. Björn Noger svinner sent under våren någon gång, och då kommer Mikael in i som finansiär. Jag har aldrig varit finansiär. Okej. Och jag tänker med, såg föreningens ekonomi god ut eller? Föreningens ekonomi bestod ju av, det var ju en ideell förening, så det var ju bidrag från, man var kopplad till MBB, nykterhetsrörelsen. Och där var ju kursverksamhet, och sen blev det ju då café, och caféet startade igång och höll väl på, renoverades en gång till, och sen hoppade jag av och sen hände det här. Så man kan väl säga att det var en uppstart av ett café. Det hann inte bli så mycket mer än en uppstart. Nej, det skulle jag nog vilja säga. Kan du säga någonting om Mikael? Du sa här att han förde in pengar i kaféet. Kan du säga något om summorna? Jag hade ju summorna när jag förhördes mera i detalj. Och de står jag fortfarande fast vid, de som finns i förundersökningen. När Björn, man kan inte säga att när Björn och Ger lämnar, utan när det uppstår då konflikter, absolut inte med mig, så för ju Mikael sedermera över
pengar, så som jag uppfattat det, till föreningen som sen för över till Noger. Mikael investerar också i tavlor i kaféet. Han investerar tid och hjälper till. Så han är mycket engagerad och som finansiär och ekonomiskt. Mm. Han tar ju över Björns, så som jag uppfattat, men då har ju jag lämnat föreningen. Okay. Men som jag uppfattar det så får ju Björn pengarna, ser det med. Anatoly och Leonard, kände du dem sen tidigare eller lärde du känna dem i samband med kaféet? Jag kände dem tidigare. Jag började, lärde känna dem, jag tänker mig att det var i början på 2020. Och i vilket sammanhang lärde du känna dem? Att de hade en lokal i en verksamhet som jag var engagerad i då. Mm. Och då hyrde de den lokalen. Och jag tror mig veta att då var ju föreningen väldigt ny också. Har du träffat Leonard och Anatoly mycket tillsammans? Eller snarare, hur många gånger har du träffat dem samtidigt? Ja, det är många gånger jag har träffat dem samtidigt. Gånger. Under hela första halvåret där så träffade jag dem samtidigt. Men det blev väl mer och mer någon gång där under tidig vår. Mm. Kan du säga någonting om hur deras relation var till varandra? Ja, det kan jag. Och från början uppfattar jag det som att de är goda vänner. Och Leo är ju med i... Anatoly är ju... Hur ska jag uttrycka mig? Det är ju Anatoly som driver föreningen. Och skulle man kunna säga. Och Leo och hans och Anatolys relation fördjupas mer och mer ju tiden går. Och Leo har ju en relation med Björn och det är lite knackigt och det tar väl slut och det är si och så. Men en dag så känner jag väl att det är något mer än bara vänskap. Så då frågar jag Anatoly rakt ut, eller jag säger att ja, det bästa är ju enligt, nu kommer jag inte ihåg vad, Dr. Phil säger jag. Det bästa är ju enligt Dr. Phil att vara ihop med sin bästa vän. Det kan ju inte bli mycket bättre. Och då så ler Anatoly lite och sen så pratar vi kring det och då visar det sig att här har uppstått kärlek. Mm-hmm. Jag tänker mer om man ser till deras relation. Upplevde du att någon var underordnad den andra? Eller var det ett jämbördigt par? Jag upplevde det som, om jag bara ska fortsätta, att det fanns en stor kärlek här mellan dem. Och jag upplevde att det var Leo som styrde och ställde i relationen. Att det, man kan tro att det var Anatoly, men det var inte så. Anatoly är ju lite slavig, han är ju ibland lite hipp som happ. Och Leo är väldigt systematiskt planerande och ordentlig och allt punkt och pricka och listor. Listor, sa du också? Ja, mycket listor. Mm. Och det tycker jag också är roligt. Men jag kanske inte följer listorna, men det gjorde Leo väldigt duktigt. Och jag skulle vilja säga, jag har gjort lite noteringar kring det här för jag trodde jag skulle få frågan. Vi kan vänta med det för att du ska berätta ur minnet nu. Ja, jag upplever ju Anatoly som, han är nära till alla känslor. Han är glad och han är trevlig, han är hjälpsam. Han är rolig, men han kan också bli förbaskat arg. Leo är ju mera sval. Kanske har lite svårt för sociala kontakter. Ordentlig, hygienisk, extremt hygienisk. Städning och så vidare då. Men när det gäller vem som styr och bestämmer så är min klara uppfattning till 100% att det var Leo. Och kan du lämna något exempel på det? Alltså, ja, kan du utveckla det något mer? Det kan jag göra. Jag har flera exempel på det. Jag vet en gång när Anatoly och jag sitter i bilen och han har väl fått tillsägelse att han får bara dricka en energidryck om dagen. Så, men, vem har fått den tillsägelsen? Av Leo. Leo. Mm. Och det vet ju jag att han dricker mer energidrycker. Mm.
Men då fick jag ta energidrycken på min sida. För att det var så att han fick bara dricka en energidryck. Det skulle förändras i kaféet. Och då hade vi en plan på att vi skulle flytta soffor. Men då sa Anatolij att det måste vi fråga Leo först. Men så att allt skulle, hela sortimentet skulle bestämdes av Leo. Allt styrdes upp av honom. Eller jag kan inte säga att utan det var mer att om inte Leo tyckte något så var det Leo som bestämde. Och där fogade sig Anatolij hela tiden. Okej. Okay. Så jag, min klara uppfattning är att Anatolij styrde, ställde, planerade och bestämde. Nu sa du Anatolij. Eller jag säger fel. Då säger jag tillbaka. Leonard styrde, ställde, planerade och verkställde. Eller vad jag nu sa. Det är min klara uppfattning. Mm. Det är ingenting föregås. Alltså, det är ett nålsöga. Och om Anatolij eller jag eller någon annan tyckte. Eller Mikael kan vi säga. Så bestämde ändå Leo i slutändan. Mm. Det finns uppgifter här om att Anatolij har manipulerat Leonard. Var det någonting du upplevde att Anatolij manipulerade Leonard till olika saker? Det är ju svårt att veta vad Leonard upplever. Anatolij kunde ju säga olika saker, men alltså man förstod väl själv att vissa saker är ju inte sanna. Det brydde man sig liksom inte om. Och nu pratar jag om mig själv. Mm. Vad Leo trodde är ju svårt för mig att uttrycka att om han har varit manipulerad. Men jag kan inte säga att jag i alla fall har varit manipulerad. Nej. Och vad var det då för saker Anatolij berättade som du menar att du inte gick på? Ja. Alltså jag börjar ifrågasätta. Han sa ju att Mikael inte var hans pappa utan hans farbror. Och jag fick inte riktigt ihop den historien faktiskt. Men jag frågade ju aldrig Mikael utan jag såg Mikael som Anatolijs pappa. Det var ingenting man behövde ifrågasätta. Utan det förstod man. Mm. När det gäller, kan vi ta med, vad var frågan? Ja, vad Anatolij har berättat som du tyckte verkade osannolikt. Ja, det var ju det här med maffian då. Från början tycker man ju att det är förfärligt och så här. Men sen sa väl jag med glimten i ögat till Anatolij och sa har ryska maffian försvunnit nu då, sa jag. När han kom tillbaka efter Kalmarturen. Och jag förstod ju det. Det är ju ingenting man behöver gå i clinch eller ifrågasätta. Det förstod jag att någon ryska maffia fanns inte. Så att det är en självklarhet att inte jag gick på det. Mm. Alltså i början kanske man började liksom. Men nej. Nej. Mikael har vi varit inne på. Kände du Mikael sen tidigare? Jag lärde känna Mikael under våren. Det var i samband med kaféets öppnande eller? Och renoveringen? Ja, öppnande. Det var väl kanske innan öppnandet. Jag vet inte exakt. Men ja. Jag lärde känna honom då. Mm. Okej. Okay. Och vad fick du för uppfattning om honom? Hur var han som person? Ja, Mikael var ursnäll. Han var generös. Han var ofta i kaféet och betalade ett ordinarie pris. Trots att han investerade var aldrig någon fråga. Han och Bernt hade en bra relation och Bernt var i kaféet och jag upplevde som Mikael och Anatolij hade en bra relation och Anatolij kunde ha ju nära till känslor så att han kunde bli arg, men då såg jag efterhand en metod hos Mikael att då gick han. Nu var det inget tal om det. Mm. Då gick han ifrån och sen så löste det sig väl sen i efterhand där. Mm. Jag förstår. Och du sa här, du hade en uppfattning om att Mikael betalade den här skulden till Björn. Eller det här lånet. Ja. Jag vet att han betalade. Eller jag vet egentligen inte att han betalade. Jag vet att Björn fick pengarna. Du vet att Björn fick pengarna. Ja. Du har skickat några sms till Mikael den 21 juli. Jag skickat två.
2. Mm. 2 eller 3, 2. Där du skriver att du vill träffa honom tillsammans med Björn. Ja. Bland annat. Vad handlade det här om? Det handlade egentligen om, ur mitt perspektiv, att jag hade ju beslutat mig för att lämna föreningen. Och där hade tecknats ett avtal om abonnemang och jag tyckte det tog lite lång tid. Jag hade väl känt att det inte kändes så där jättebra. Och jag gick faktiskt och pratade med Björn och då visade sig att Björn, han var väl förbaskad för de här pengarna då. Mm. Så Björn och jag träffades och då ville Björn och jag träffa Mikael. Mm. Och varför ville ni det? Alltså jag, i grund och botten så var det väl dels att inte jag vill sitta med telefonabonnemang i 2 år. Det var väl också att jag tyckte att Björn hade behandlats inte bra faktiskt. Det finns detaljer i det. Och jag tyckte också att Mikael skulle ha ett större engagemang vad pengarna tog vägen. Mm. När jag skickade sms:et så vill jag, i grund och botten så vill jag ju givetvis att det skulle lösas med mitt avtal. Men det fanns också en annan tanke och det var att jag tänkte att jag ville hjälpa. Trots att vi hade liksom försvunnit, eller jag hade försvunnit lite i affekt, så ville jag ändå hjälpa Leo och Anatoli och Mikael och mig och Björn. Så att det skulle liksom bli en form av konsensus så att allting skulle bli bra. Det var nog grundtanken. Men tanken var ju givetvis att jag inte ville sitta med ett abonnemang på 62 000. Blev det något möte med Mikael? Nej, men jag träffade Mikael utanför Cityhallen. Och jag har varit och handlat och Mikael kommer. Jag upplever han som lite stressad. Och då säger jag, hej, har du sett mitt sms, för jag hade provat att försöka skicka på Messenger innan och han hade inte svarat. Jag tänkte, han är inte så teknisk. Mm. Så jag skickade sms, vad jag skickade. För jag skickat på Messenger också. Och då sa jag, har du sett det? Och det var väl lite tveksamt om han hade sett det på Messenger. Det hade han nog inte, förresten, jag tänker efter. Och sen jag skickar sms till han. Och jag vet inte om jag skickat smset innan eller när jag träffade honom, men det finns i förundersökningen exakta datum. Mm. Och då säger jag, kan inte vi träffas och försöka hjälpa de här killarna? Mm. Och då så säger Mikael, ja, det kan vi väl göra. Och då ringer jag Mikael och säger, nu har du mitt nummer. Så skriver upp det och så fick han mitt nummer i sin telefon. Jag såg att han fick det. Och sen gick väl vi därifrån och sa att det här var en bra idé. Mm. Vet du när i tid detta var? Nej, men jag har det exakta dagen och tiden i förundersökning och det är den som stämmer. Mm-hmm. Det måste varit ungefär i samband med sms'en. Det var där runt den 21 juli. Ja, kan det nog vara. Jag var nog lite hård i de sms'en, men det var inte riktigt så jag menade, utan jag menade ju att jag ville att allting skulle bli bra. Mm, jag förstår. Mm. Tog du med något städmaterial till kaféet? Jag tog med, jag tvättade alla handdukar och jag tog med mig städmaterial. Jag tog med mig desinfektionsmedel också. Mm. Ja, det gjorde jag. Tog du med det därifrån sen? När du... Jag tog med det desinfektionsmedlet som var mitt. Och jag tog med de städmaterialen som var mina. Mm. Okej. Okay. Jag hade också allt, nu ska jag inte säga att allt, men jag hade ju, det var ju handdukar som var mina privata och det var hinkar och sådana saker som var privat som jag hade tagit dit. Mm. En fråga till, en sista fråga åt om den här skulden eller lånet som skulle betalas till Björn. Upplevde du att det drog ut på tiden? Att Björn inte fick sina pengar som han skulle? Ja, det stämmer. Det stämmer. Det var ju så att man måste ha en bakgrund till det. Men Björn hade ju lånat ut pengar. Och då måste man också veta att då var ju
om man hade en relation eller de hade någon lös relation eller någonting, men han hade åtminstone en ambition att Leo och han skulle vara ihop. Och i egenskap av det så uppfattar jag det som att han lånar ju pengar till kaféet. Jag uppfattar också så att låna pengar eftersom han har en önskan att bli restaurangchefen. Okej. Jag tror han får första avbetalningen, men sen är det väl lite knepigt ekonomiskt, för det har ju precis dragit igång det här. Så det tar väl ut på tiden, och i och med att han då inte har någon relation med Leo, han blir portad, får inte vara i verksamheten. Han behandlas för kanske inte så väl, men sen vad Björn har gjort, det vet inte jag så mycket om, men jag vet lite. Och sen blir Björn förbaskad och skickar det här till kronofogden. Och då blir, jag kan tänka mig att det blir både en stress och en press för framförallt Anatoli. Men Björn har ju ingen relation med Leo längre då ju. Och det har väl inget med mordet att göra kanske. Men, nej. Och det är det här lånet som Mikael sen går in och betalar. Ja, jag vet ju att han betalade, för Björn meddelar ju mig att han har betalat. Och jag ska också säga att när det gäller abonnemanget så vill jag ändå ge dem en heder att de fixade det. Det gjordes på måndagen efter Mikaels försvinnande. Okej. Så det är också löst. Det finns inga skulder till mig. Nej. Då tackar jag så mycket. Då har jag fått de svar jag ville ha. Advokat Halmstedt, frågor? Ja, tack. Hejsan. Hej. Som jag förstår det så har du umgåtts ändå relativt mycket med Anatoli och Leonard. Ja, med övervägande då på Anatoli. Just det. Det var både i den här föreningens styrelsen då, och sen även kaféverksamheten. Ja, ideellt. Ja. Har du umgåtts någonting med dem i mer privata former så att säga? Mer som vänner, om man ska säga. Ja. Vi har haft, det var ett års jubileum exempelvis i föreningen. Mm. Det var en annan middag som vi var på som var fantastiskt god mat och trevligt. Efter det, jag har umgåtts privat med Anatoli. Vi har varit i kyrkan på fredagarna. Vi har varit i kyrkan när han har spelat. Jag skulle vilja säga att absolut. Mm. Jag har inte umgås med Leo, har jag umgås privat på de här två tillfällena. Och när vi har tittat på tv-programmen också. Tre gånger tror jag privat med Leo. Okej. Okay. Ja. Så. Och de iakttagelserna som du har gjort i relationen mellan Anatoli och Leonard. Mm. Så har jag antecknat här att du uppfattade att det var Leonard som var mer överordnad, eller det var han som bestämde mer än Anatoli. Var det korrekt? Ja, jag får upp ett ord som säger mig i stort sett allt. Och vad är det för ord? Att han bestämde allt. Han bestämde allting? Ja. Du upplevde inte att Leonard hade svårt att framföra sin egen vilja till Anatoli? Nej. Uppfattade du att Leonard hade svårt att ifrågasätta någonting, det som Anatoli sa? Alltså den frågan är jättesvår, för det vet ju inte jag om han hade svårt att ifrågasätta. Mm. Det som har framkommit senare var ju ingenting som man visste om då. Mm. Så uppfattningsförmågan är ju svår för mig att uttala mig om. Men jag är... Men jag tänker där att om Anatoli skulle ha sagt någonting som Leonard visste inte var sant till exempel, tror du att Leonard hade tyckt det känns jobbigt att säga det, att rätta Anatoli då? Nej. Det tror du inte? Så som du berättade, eller så som jag uppfattade det, så kan man säga att Leonard var liksom dominant i den här relationen. Är det korrekt? Ja, men också, om jag får tillägga, ja, så ville gärna Leo imponera på Anatoli. Mm.
på olika sätt. Så uppfattar jag det som. Men då tror jag att jag förstår. Mm. Var du med och bevittnade något testamente som Anatoliska har skrivit? Jag har varit med och bevittnat ett testamente. Men om det är Anatoli som har skrivit det, det vet ju jag egentligen inte. Men jag kan utgå från att det är Anatoli. Men egentligen så vet jag ju inte. Men var det den uppfattningen du fick då, att det var Anatoli som skrev testamentet? Eller att det var hans testamente? Alltså testamentet är ju skrivet utifrån att det är Anatoli som testamenterar. Precis. Till Leo. Just men det. Jag uppfattade frågan som att om det var han som hade författat det. Nej, det var inte det som var frågan. Nej, egentligen. Var men det. Du bevittnade Anatolis testamente när han undertecknade det, kan man säga så? Ja, jag och en kvinna som heter Gisla bevittnade just testamentet. Det. Minns du när i tiden det var ungefär? Ja, det måste ju ha varit i juni månad. Mm. Vi har en uppgift att det skulle vara den 3 juni, kan det stämma? Ja, det, har du den uppgiften och den är från förundersökningen så stämmer den. Ja. Du, den sista frågan. Du nämnde att du har tagit med dig ditt städmaterial och desinfektionsmedel. Mm. När i tiden var du tog med dig det, minns du det? Ja, det var, det vet jag, för Anatoli och jag plockade ihop mina saker. Som jag hade, och Anatoli tog också och följde med mig hem, och jag vet också att när vi skildes åt så var vi på gården, och det tror jag nog också att Anatoli kan bekräfta. Då kramade jag om honom och sa att jag tyckte det här var jättetråkigt. Jag tror att du försvann lite i frågan, det var när det skedde det här? När i tiden det skedde. Det var när jag lämnade. Jag kan tänka mig att det var 4 eller 5 juli. Mm. Och då var Anatoli med mig, för han och jag var där samtidigt. Och Leo kom sen cyklandes dit. Och han hade en cykelhjälm på sig. Okay. Parkerade. Så det minns jag mycket väl. Och då tror jag att jag till och med möter Anatoli och jag, att Leo går in. Och Anatoli och jag går lämna, för det var lite bord och lite sånt. Mm. Jag förstår inte riktigt fokuset på städmaterialet. Om jag, nej, det behöver du inte göra heller. Nej, det känns lite B. Jag stannar där för tillfället, tack. Mm. Advokat Wiener, frågor? Mm, ja, tack. Du, som jag förstår, du känner Anatoli bättre än Leo. Ska jag vända mig om? Eller? Nej. Nej, du kan titta framåt. Det går bra. Advokat Wiener vill säkert ha det så också. Så att, ja. Titta framåt. Okej, okay, jag visste inte vad jag skulle göra. Jag känner Anatoli bättre, svarar jag. Ja. Hur blir Anatoli om man ifrågasätter honom? Om man ifrågasätter honom. Ja. Ja, men från början så är han ju resonabel. Sen om man tycker någonting, och det beror ju på vem det var, så kan han bli arg. Mm. Kan han bli? Ja. Exempelvis om Mikael och han blir ovänner, eller exempelvis om Bernt och Anatoli blir ovänner. Ja. Han ifrågasätter så han blir arg. Alltså jag har sett det med två personer. Ja. Och det är mot Bernt och det är mot, nej, tre. Bernt, Mikael och mig. Okej. Den här kafélokalen då på Borgmästargatan. Ja. Enligt din uppfattning, vem är det som bestämmer att man ska förhyra den? Vem som bestämmer att den ska förhyras? Ja, att föreningen ska byta lokal och hyra den där istället. Styrelsen. Vilka är drivande i det här beslutet? Jag vet inte om det var några drivande, men det är två personer som skriver under avtalet i alla fall. Ja. Fanns det någon skiljaktig i styrelsen? Det tror jag inte. Om jag säger att det var du och Anatoli som förordade
en kafélokal. Vad säger du då? Det håller jag inte med om. Nej. Om jag säger att Leo är emot det, vad säger du då? Om Leo var emot det? Ja, emot att den skulle hyras. Det var väl diskussioner kring det, men jag har inte hört att han har lämnat in eller sagt att han var emot det. Då hade han väl aldrig varit och skrivit under avtalet. Mm. Hur, tanken då när det ska bli en kaféverksamhet, hur var fördelningen? Vad skulle olika personer göra? Ja, det var ju, det fanns ju tvistiga intresse i detta. Jag hoppade av en gång till innan. För jag tyckte att det kändes inte bra. Så jag var inte med under en viss tid. Jag vill påpeka detta. Då tar vi den här biten först då. Mm. Vilka var dina initialt när verksamheten skulle starta upp? Vad var dina uppgifter då vad gäller kaféverksamheten? Jag skulle hjälpa till ideellt med tillagning. Bakning? Ja, precis. Ja. Hjälpa till med bokföringen? Ja, fast det gick inte tyvärr. Nej, men du skulle göra det. Ja, ideellt. Ja. Att vara i, ska vi säga, i kassadelen, ta emot kunder och... Nej, det var blandat. Det var alla. Vad var tanken att Leo skulle ha för uppgifter vad gäller kaféverksamheten? Alltså det här blev ju olika, alltså det är ju olika tider i, eller nu ställer jag frågan och nu frågar jag, när man startar upp det, vad skulle Leo göra då? Alltså vi satt ju inte och diskuterade vad skulle den göra och den göra på det sättet, utan frågan är vad gjorde Leo, tycker jag är mer relevant. Nej, det tycker inte jag. Om jag säger att Leo inte skulle vara engagerad i själva KV-verksamheten från början, vad säger du då? Jag bara sitter och funderar. Björn skulle ju vara med som restaurangchef. Anatoli skulle ju planera och så vidare. Leo... Han studerade och att han arbetade på hemtjänsten. Ja, hemtjänsten var väl inte särskilt mycket och studerade gjorde han ju i kaféet. Ja, jag bara frågar dig. Mm, jag bara funderar. Vi har fått andra svar, bara så du vet det. Ja, jag bara funderar. Ja, det måste man ju titta i sådana fall i protokollen. Okej, du vet alltså inte. Alltså vad Leo gjorde vet jag. Men vad ansvarsfördelningen var, det flöt liksom ihop. Ja, okej. Han renoverade ju hejvilt tillsammans med Anatoli. Ja. Samtidigt som han studerade då. Och kanske gick du, i När du lämnar så uppstår det ju en konflikt. Ja. Vem riktar du ilskan eller besvikelse mest mot? Är det mot Leo eller Anatoli? Ilska. Jag ska inte säga, men jag är mest besviken på Anatoli. Ja, du är besviken. Det beror ju på den anledningen att jag kände honom mest väl. Mm. Så det var liksom inget... Hade jag känt Leo mest väl så hade jag säkerligen riktat min kritik mot honom. Ja, pratar om besvikelse. Jag tänker, vem hade du egentligen den starkaste konflikten med? Om jag säger att det är Leo, vad säger du då? Då måste vi gå in och titta på vad vi pratar om för konflikt. Okej. Du, jag tänkte på det här med de här abonnemangen. Mm. Det var på mobiltelefoner. Ja. Mm. Och när det gjordes, vad var överenskommelsen då vad gällde betalning för dem? När då var överenskommelsen att föreningen skulle betala... månadsvis. Just exakt det. Samma summa. Ja. Och sen så lämnar du och sen så kräver du betalt. Står du fast vid överenskommelsen att det ska vara månadsvisa betalningar? Alltså förutsättningen var ju, tycker jag, att jag vill inte ha
så många abonnemang på så stora kostnader med den osäkerheten det finns, utan förutsättningen var ju att jag var med. Och då gör du så att då har du en abonnemangstid på 2 år, räknar du ut hur totalkostnader för de 2 åren och så kräver du kontantbetalning för det. Kontant kräver jag ju inte, jag kräver ju betalning till kontot. Du, ja just det, du kräver betalning för allt. Sen ordnar ju sig det här genom att de övertar abonnemangen. Ja, det var det jag ville, att de skulle överta abonnemangen, inte att de skulle betala mig. Stängde du av då tillgången till de här under den här tiden? Inte under hela tiden, det gjorde jag i slutet, sa jag. Hur mycket betalade Björn, eller hur mycket lånade Björn och Ger ut till föreningen? Nu är det ju ett tag sedan, men jag kan tänka mig att det var... Nu vill jag reservera mig, men jag kan tänka mig att det var 190. Vad sa du? 190 kan ha varit det. 170. Jag är osäker. Det finns i förundersökningen. Om jag säger att han lånade ut 100 000 kronor... Lånade han ut 1100 kronor? Det hade jag kommit ihåg. 100 000 kronor? Det hade jag kommit ihåg. För det är en sån exakt summa, så det kan det inte vara. Det kan det inte vara? Nej, okej. Vad var det för villkor på det lånet? Skulle du löpa ränta på det? Vänta lite. Jag tror lånet var så pass... att det inte var ränta på det. Okej. Skulle det avbetalas? Det skulle avbetalas enligt en viss avbetalningsplan. Jag bara sitter här och tänker på att det var nog inte ett lån, utan det kan ha varit flera lån. Om jag säger att det var 100 000 till föreningen och 17 000 till Anatoli. Jag vet att Anatoli lånade privat av Björn. För jag var faktiskt där när överenskommelsen togs. Ja. Så 2 lån. Ett till Anatoli privat och ett till föreningen. Ett till Anatoli privat. Och om jag... Nu är det ju ett tag sedan, men om jag minns... så var det flera lån som Björn tog efterhand, eller gav. Detaljerna finns, jag får hänvisa till dem för undersökningen. Förlåt, vad sa du? Jag får hänvisa till detaljerna i förundersökningen i sådana fall. Men jag tror att jag kan väl inte ha så fel att det var 170 000 någonstans. Tänk nu på att du vittnar under Edvard. Ja. Du känner ju Björn och Ger väl. Jag känner inte Björn och Ger väl. Nej, men du känner honom. Jag känner Björn. Och ni har pratat om de här bitarna. Ja. Den här, hur det skulle betalas av då? Det skrevs ju avtal, lånavtal mellan föreningen och Björn. Ja. Och de måste ju vara underskrivna antingen av Anatoli eller Deo eller båda. Och de skulle betalas av med amortering månadsvis. Hur lång tid då? Det minns jag inte. Nej. Och du är helt säker på att det inte var någon ränta? Om jag säger att det var ränta, vad säger du då? Jag uppfattade det som att det inte var någon ränta, men är det ränta så är det ränta. Men det står i låneavtalen, de exakta villkoren. För Björn var väldigt, väldigt noga med att han skulle ha låneavtal. Och det var också Anatoli. Så Anatoli och Björn dokumenterade detta väldigt noga i låneavtalen. Så då får man titta i låneavtalen vad som står om ränta. Då reserverar jag mig så att jag vet inte om räntan. Det som återbetalades, för det var ju någonstans runt 170 000, va? 166 000 eller något sådant.
Menar du att det var skuldbeloppet? Att det, i det beloppet ingick inte någon ränta eller liknande? Som jag sa så hänvisar jag till de lånekontrakt som finns, för jag blev väldigt osäker. Jag har varken varit med vid upprättandet eller någonting om de här låneavtalen. Okay. Jag vill verkligen betona det. Du sa själv att i början så trodde du på Anatolis uppgifter. När det gällde då hans pappa så trodde jag faktiskt inte på det. Alltså du trodde inte på det? Nej, inte att Mikael var hans farbror, för det var så uppenbart att de hade en helt annan relation, att det var hans pappa. Han sa också till mig att han hade en syster som hade gått bort. Inga detaljer alls överhuvudtaget i det, och det ifrågasatte jag faktiskt inte. Vad sa du? Det ifrågasatte jag inte. Nej, okej. Vad tycker du om Leonard? Eller Leo? Leo är en utomordentlig arbetare. Fantastiskt duktig på hygien. Vårdande person som tar hand om människor i nöd. Lojal. Inte till 100%, men mot vissa personer, ja. Mot vissa, ja. Ja. Det beror på vem det är. Är det Björn och Ger så är han inte lojal. Är det mig så är han inte lojal. Men jag uppfattar honom generellt som lojal. Och bra arbetare. Du vidhåller att det var Leo som bestämde allt. Generellt, ja. Bestämde allt. Det står du för? Ja. Ja. Då har jag inga fler frågor. Tack. Då är förhöret slut.